God morgon! Som ni ser i gårdagens video så fixade jag till mig en Gardevoir. Och idag är helt enkelt målet att vi ska testa Gardevoir. Vi ska även dra oss ner till ett Meditite Nest och förhoppningsvis utveckla våran finfina Meditite som vi fångade redan första dagen till Medichem. Så ja, vi ses under jobbardagen. Så. Det blev en liten snabb Groudon raid och det lär bli en dubbel raid också. Så vi ska bara fram här, hitta folket. Så kör vi en Groudon raid och hoppas på att jag äntligen får den lite hög. Groudon att spela med. Tja! Blev in Groudon denna gången, men fortfarande 22,90. Jag har redan fångat med en sån. Så vi hoppas på att det blir fler Groudon raids. Annars så tar vi oss ner till Meditite nästet och kör lite Meditite farm. Så, då är vi på det här sagda Meditite nästet. Hur vet jag att det är Meditite näst då, frågar ni? Jo, så här är det. Malmö kör inte via Silk Road längre. Innan så gjorde den väldigt flitigt. De kör på en egen karta med nests. Det är colorize.nest/nests. Jag lägger beskrivningen här nedan. Men det är egentligen folk som rapporterar in var de har hittat nests. Och sen så lägger de in det på kartan. Och det här görs kontinuerligt varannan vecka när vi har nest migration. Så det är så jag vet att vi har ett Meditite nest här nere. Så nu ska vi bara se om så verkligen är fallet. Och där har vi den. Perfekt väder att jaga Meditite på förresten. För det är molnigt, så fighting types bland annat är buffade. Men även fairy och någonting mer. I alla fall. Meditite 30 candy. Så vi kan 30 candy. Meditite en pineberry så vi får extra candy. Ska vi se om vi kan få till ett snyggt great throw med en hand. Och där har vi han, Meditite, 6 candy. Ska vi se ifall han här var någonting att ha. Annars så har jag en på lager som är 91%. Strong attack, nope. Vi transfer honom. Så nu är vi uppe i 25 candy, 26 candy. Vi behöver lite till. Meditite behöver 50 candy för att utvecklas till en Medicham. Och mer än så tänker inte jag jaga idag. För Medicham är dessvärre ingen Pokémon som man har användning av i metan. Utan det är bara en liten dexfiller. Visst, det är ännu en fighting type. Men det finns mycket bättre. Bland annat Medchamp eller Hariyama. Det var Fairy Fighting och Poison som var boostade. Inte något annat. Jag glömde Poison helt enkelt. Vi tar Shiny Checker den Magikarpen innan vi hoppar på Medicham. Meditite såklart. Och det var ingen shiny. Så då gör vi som så. Vi hoppar på Meditite på en gång. Och 269. Så han var ingen hög level han här heller. Men det är 6 extra candy till våran Medicham. Och great throw. Ännu en Meditite. Ska vi bara se hur pass bra statsen hade. Strong HP indicating battle bli. 33 candy. Snart har vi en Medicham. Hallå. Här har vi oss ännu Meditite och det är utanför Pokestop. Så jag skulle högst troligt tippa på att det är ett Meditite nest här borta. Vi har som så att vi tar och fortsätter med våra Great Balls och Pineapple Berries. Så har vi snart nog en perfekt, eller perfekt, så har vi oss tillräckligt mycket candy till att utveckla Medicham.
med tight ännu en gång. Bara 97 i CP, så han är ju inte så jättebra. Decent attack. Så när det här stället här, det är ett Meditite nest. Ingen snack om saken. Ännu Meditite, och denna gången är det vid ett pokestopp. 313, så detta är den högsta Meditite som vi har fångat, som vi har stött på idag. Great Ball, Pineapberry och ett nice throw. Ska vi se ifall det blir någonting av denna. Ännu en Meditite till vägen. Så kollar vi om denna möjligtvis är bättre än den som vi fångade i Landskrona. 45 candy. Strong, HP, blown away bait stats. Inte bättre. Inte bättre alls. Så. Det jag behöver göra nu är helt enkelt att hitta mig en till. Oh, en bulba så hade vi. Bulba där. Det jag behöver göra helt enkelt att hitta mig en till Meditite och Pineapberry, så har vi fångat oss allt vi behöver göra till att utveckla våran första Meditite faktiskt, som var sjukt bra. Det var fångad bakom Haraldsforskan, vilket är ett respawn kluster ställe. Finns en hel del gott där så fort man går förbi där en gång. Vad är denna någonting jag har då? Decent. Nope. Bye bye. Åh, Jigglypuff. Och ingenting på... Jo, det har vi. Hela vägen tillbaks. Så vi gör som så, vi tar strandvägen tillbaks. Eller havsutsiktsvägen tillbaks. Så hoppas vi på att vi stöter på någon med Medicham. Så hoppas vi på att vi stöter på någon med Meditite. Och Medicham, för er som undrar, det är ingen Pokémon som man behöver slösa Rare Candy på. Utan... ta den till ett tag, hitta något näst, så farma ihop och utveckla. Men Medicham behöver ni inte använda till något annat än dexfiller. Så bort med den. Hej, här har vi vår Meditite. Vi ska hitta en soptunna. Soptunna är hittad, Meditite despanad, men det spanade en och en. Så vi hoppar in på den istället. 156 CP. Den andra hade 433, men vi har den bättre. Jag tror mig inne på drygt 600 någonting. Så vi gör som så, vi tar Pineapberry och tar vi en Great Ball. Ska vi se om vi kan få in ett excellent här då. Excellent throw på våran sista Meditite. Ey, critical catch också, sweet. Det här blir fint ju. Och så kan vi se ifall han någonting har då. Decent. Nothing to have. Jag ska bara springa tillbaks och se ifall han spanar upp igen. För det var precis vid gymmet. Så kanske vi kan fånga en till Meditite innan vi utvecklar våran. Den vi ska ha. Nope, han vill inte vara med och leka. Så vi gör som så att vi tar och utvecklar oss våran ursprungliga Meditite. Som vi fångade i Landskrona dag 1. Medi 401. Och appraise på denna Amaze, attack, defense och blown away bite stats. Han har 15-15. Jag har för mig att ha 15-15-11. Jag är inte helt hundra. Men vad gör det? Det är egentligen bara en dexfiller. Nu gör vi som så. Utveckling på Meditite till Medicham. Vilket egentligen inte spelar någon roll med tanke på att han inte är så bra som Gardevoir till exempel. Men Medicham, ännu en ny till Dixet. Och där har vi den, Medicham. Coolt. Inte lika kul som Hariyama, men riktigt fräck med Medicham. Counter Ice Punch. Hade helst valt ett annat moveset, men med tanke på att det är ingen som vi kommer använda, så får vi ta det som vi får. Underbart, är det något mer? Hej, där spanade Meditite. Höll på att säga Medicham. 307. Vi fortsätter, en sista pineapp. Ska vi se ifall vi lyckas få oss ännu ett excellent throw på denna då. Och excellent ännu en gång. Hur gör det för er och era excellent curved balls? Funnit till dem? Där fick vi den, underbart. Tack så mycket Meditite för att du samarbetade. Sen ni har 5-26 som ska klickas. Så jag kan lika gärna ta och gå varvet här runt och kläcka dem och hoppas på att
Jag för en C-dot alternativt en Shroomish. Ska se här. En Slackoth. Oh. Sten. Jag fick tipset utav Barside, han som tillhandahöll bilder och information från den första Mutoraden i Sverige. Han sa till mig att skuggsnår, gamla övergivna stigar, det ena med det andra, där hittar du Slackoth. Han har redan nämligen en Slacking. Så här har vi en Slackoth, 472 CP. Kvitta. Jag har med faktiskt en hyfsat bra, jag är 84% men har 15-15. Så 15-15-10 tror jag till och med det. Så jag som så, en Pineapberry och Ultra Ball. Ska vi se om vi kan få till oss ett excellent till här. Nice, excellent throw. Nummer 3 i rad tror jag det är. Det är ni. Och där fick vi den. Underbart. Jag gillar det här. Ska bara se hur pass bra han är. Decent attack. Candy. Upp i 77 candy nu på Slackoth. Och snart har vi oss förhoppningsvis en Slacking. Nu gör vi som så. Jag behöver gå mindre än 1 kilometer. Så jag gör som så att jag tar varvet runt alltihopa här. Och beger mig mot bilen. Så hoppas jag att den kläcks precis lagom tills jag kommer till bilen. Det är där jag har varit. Så ja, där är Meditate-nästet. Vad det heter vet jag inte, men jag lägger till det någonstans vad det heter. Men det är nere i Limhamn vid någon husbilsparkering, camping. Mitt batteri är snart dött, så vi får köra som man gjorde på en gamla gud till helt enkelt. Vi spelar in skärmen med kameran. Vad får vi 5 km säget? En på nyta. Vi får gå 300 meter till för andra, så hoppas jag på att telefonen laddas upp lite, men 0% batteri. Jag tror inte så. Jag kan tyvärr inte spela in skärmen fortfarande med tanke på att batteriet är på 2%. Jag måste ha minst 5% för att spela in. Så jag som säger, jag vänder kameran igen och så får vi se vad det blir för någonting av denna gången. Och jag hoppas på att vi får oss en Nuzleaf, nej. Jag hoppas på att vi får oss en C-dot eller en Shroomish, för jag vill ha ännu ett Pocket Excentry. Yay! C-dot. Oh, praise. Nu ska vi se här. Amazes me. Defense. Blown away by its stats. Underbart. Min första C-dot blev en kläckt sådan. Underbart. Fick 15 candy för honom. Jag behöver 125 sammanlagt. För C-dot är en 3-stegsevolution. Eller nej, det heter 2-steg. För C-dot är en 2-stegsevolution. Han utvecklas först till Nuzleaf efter 25 candy. Och sedan så utvecklas han till Shiftree med 100 candy. Så 125 candy sammanlagt till en C-dot. Gott! Det här gillar vi. Åh, då. Det är bilvärmen som är igång på bilen. Tyvärr så har inte min screen recorder än gått igång. Men jag kan se den. Ni kan spela in skärmen. Titta som spanar precis i bilen. En Trico. Ni står upp på bilen nu och bilvärmen är äntligen av. En Trico på 317 candy. Så vi slänger på en Pineapberry. Och nästan ett excellent throw. Nästan. Mm. Yes. Ännu en chans. Pineapple igen. Vi kör Ultra Ball nu. Vi ska inte vara greedy. Och ett great throw i alla fall. 1, 2 och 3. Underbart. Vi fick en trick-off. Och jag tror faktiskt att vi har tillräckligt mycket candy för att utveckla oss till en Sceptile. Perfekt, 127 candy. Men vet ni vad, det sparar till ett annat avsnitt. Nu gör vi som så att vi kör hem och håller kväll. Hej då.